Sjáðu við matching. Til lukka við bronsnum. Ja, takk fyrir það. Ja, það var sinn stað við fyrir settum. Ja, ja, það var sjálf. Þegar við tóið að spila öllu undarlegt eller onormalt og svo det sinn ringt að man skal omsetta sitt eigna spel. Men það funnu svo öllu vel där í Örnsett sjálf. Så það var það lagt í Örnsett. Hej då när var det så löten här vi fyrir sett att han drog ut. Det var 22-21. Ja, hemma sjön det sinn det. Annars skulle det vara onormalt, men Men vi är vän med Sandsons Lövon och det har varit George förut, ja. Och jag hade väl tagit halvt kod, som man säger, och så är det tagit långa strider, som man säger. Så. Men det har sett att sett det. Det var vunder rådliga. Det var god känsla. Ja, det var god känsla. Jag har allt lyckat i bara, så det var dejligt. Det hade vi lyckat som funnit av som man ska göra. Så. Och tog in Eimansläger. Det var förnöjelse. Ja, det var inte problem. Nei, men nei, det er som smurt, så det var allerede deilt. Bronsa overall god tid? Ja, overall hadde det god tid, ja. Vi tar var spalt begge måten var det her som kom og ble med 1-2, og har vært akkurat forstått i bagen, så det er ok, det er det. Vi setter oss fyrer på et høyresmest av forrige, og det er så fint, så det er det. Og vannet for enmannsleisen og tøymannsleisen fremover? Ja men alltså nu alltså vi tar ölen här av och nu långt det blir en utkort där sen här hållt oss någon tar jag ska spela Imas like så kommer jag vara trött. Bland annat Imas like har kanske större vanor till här i Vancouver för att vi får se om det är gott någon så vant jag sen för få någon där liksom. Vi det så där jag ska gå. Tack för det.